allt som händer och allt som vi gör. Och allting som du säger har jag upplevt förr. Januari, februari i repris. Mars, april, maj går på samma vis. Det här är mitt livs värsta år igen. Det blev en loop i rumtiden. Igår blev till, idag igen, varför? Ja, mitt livs värsta år igen. Idag så firar vi 14-åriga Alex King som har födelsedag. Hurra för mig. Typiskt! Har den äran, Alex! Du kan inte säga att du aldrig får något av mig. Var det inte den här du fick av faster julklapp som du sa var kass? Nej. Skärp dig. Nej. Och det här är från pappa och mig. Döskalön. Specialutgåvan. Precis den som du önskat dig. Ja, ja. Men då var jag lite yngre. Mm. Ja. Tack så mycket. Tack. Nu kommer Samme. Gå hem direkt efter skolan när det ringer ut, Alex. Vi har en liten överraskning, förstår du. Hej! Utsliten. Grattis på födelsedagen. Tack. Kan jag hänga med dig hem efter skolan? Om du vill. Varför då? Mamma säger att hon har en överraskning åt mig. Men det är samma varje födelsedag. Vi åker och äter på Kingdom of Burgers. Det är pinsamt alltså. Jag är 14 år. Ja, men du beter dig som 12. Men Kingdom of Burgers, är inte det där nördiga stället där personalen är utklädda och går omkring som förut? Är de utklädda? Var inte du klädd så när du bodde i England? Vad roligt. Jag får tvinga dig dit som straff. Då blir du dagens födelsedagsprins. Får du vara en kunglig hamburgare? Lägg av. Har du parfym på dig? Nej. Alltså, fattar du? Nu när man äntligen är 14 kommer allting bli annorlunda. Jag ska se till att det här året blir helt fantastiskt. Vet du vad jag tänker göra? Jag tänker ta bronsmärket och gå med i Livräddarna. Hallå? Ja, men vi får se för. Ja, och så ska jag vara med i skolpjäsen och vinna fotbollsmästerskapet. Vad gör du? Se upp! Alltså, det här året ska bli det bästa i hela mitt liv. Från och med här och nu. Oj, sorry. Ja, okej. Okay. Från och med nu. Ärligt, vem väljer att fylla år på terminens första dag? Det var inte direkt någonting jag valde. Spelar ju bättre än alla andra, Jag är lagkapten i fotbollslaget. Jag tar ut laget, så på sätt och vis är jag coach. Vad är det för dumskalle som sparkar en rakt på dig? King! Kicka tillbaks! Becker och Haug, jag är ingen tåfjutt bara. För då får jag äta tåfjuttaren resten av året. Och helt ärligt, King! Jag tänker inte bli sedd med en tåfjuttare. Papper! Oj, magistern! Hallå, magistern. Skickar hit vår boll igen. Ni två, kvarsittning i eftermiddag. Det var inte vi, det var King! Och den här ska gå till min samling av olämpliga föremål. Malmgren, plocka upp den där. Sätt fart. Lärarrummet. Bara jag får tag på dig, King. Är du rökt? King! Du är rökt! Grattis på födelsedagen, Alex! Det här ska du ha. Madde, vem gömmer du dig för? Vet inte. Är det inte någon lek ni håller på med? Säg man gör. Man gör så här. Få inte stryka Becker. Hm?
Aha. Allt lugnt. Nej, öppna ditt kort, öppna ditt kort. Shh. Jag vill inte att någon ska veta att jag fyller år. Förstadsprinsen vill inte ha något stå hej. Eller hur, ers majestät? Du vet hur Becker och Haug är. De tar allt som en förevändning för att håna och förnedra mig. Men det är ju någonting bra att fylla år. Inte med Becker och Haug i närheten. Du minns hur det gick när Tobbe Malmgren fyllde 12. De hissade upp hans byxor i flaggstången. Fast han hade dem på sig. Ja. Men, så går det inte för mig. Jag kommer vara på min vakt hela dagen. Hålla ögonen öppna. Jag kommer inte låta något... Bra att du är på din vakt, kompis. Nu kan du öppna det. Jag håller vakt. Hurra och grattis till din befordran. Jag vet, det är inget födelsedagskort. Men jag var tvungen att köpa den när jag såg den gulliga gubben på bilden. Den påminner mig så mycket om dig. För att mitt efternamn är King? Nej, jag tror det var ögonbrynen. Ja. Läs inuti. Du vet det jag sa om att det här blir mitt år. Först av allt ska jag fråga Nicole om en dejt. Vem vet det? Den populäraste tjejen i skolan. När vi ser på. Jag ska det blir sjukt fett kul. Kom igen, gör det. Gissa vem jag såg. Vem då? Minna. Var det allt? Patetiskt! Okej, och vad skulle jag gjort då? Inte vet jag. Fått henne att titta hit. Jag vill inte skapa uppmärksamhet med någon fanfar. Sånt avskyr tjejer, eller hur Madde? Snyggt. Alex, försök fixa tillbaka deras boll. Och om du får tag i den, kan du ta min också? Det är den med en färgglad fladdermus på. För tusende gången, det är en fjäril. Nej, slagträ heter ju bat på engelska. Precis som fladdermus. Säg att jag sprang däråt. Han sprang däråt. Ja, säkert. Jag tror vi kollar åt det hållet. Becker, jag sa att han sprang åt det hållet, så varför följer ni inte efter honom? För att du är en ryggradslös, snyftande liten lögnare, Björk. Han har en poäng. Du, lägg av. Inte jätteliten. Hälsa att vi tar honom senare. Han är rökt. Hjälp inlåst i ett skåp som rullar. Blir det bra? Nej. Men vi får lösa det där senare, tyvärr. Du kan sticka iväg nu. Jag har en dag på mig att sortera ett helt års schemaläggning. Försvinn nu! Dra! Tyst. Magistern surar utanför. Gör en smilista. Vad betyder maskiner snurrar ut? SMS-ordlistan. Varför sitter ni två och hänger här då? Här i skolan stänger vi av ljudet på mobilen. Ja, det förstås. Dra på ljudlöst. Mobilen ska vara ljudlös. Konstig unge. Ryggen mot. Kom ut nu. Ursäkta mig. Du lyckades i alla fall undvika Becker hela dagen. Ja, för jag måste ägna varenda rast åt schemaläggning med Norén.
Alex, varför satt du i den låga delen av skåpet? För att hela resten av skåpet var fullt med bollar och grejer. Åh, såg du min med den färggranna fladdermusen? Okej, nu är alla här. Alla nej! Åh, vad kul det ska bli! Födelsedagsböjaröverraskningen. Det här är helt klart den värsta födelsedagen jag har haft. Födelsedag? Är det därför du tror att du kan sticka upp mot mig? Alex King känner sig som en kung. Födelsedagsprins snarare. Du förvärrar bara. Då så är skönhet. Hallå hörni! Kom hit, det är Kings födelsedag. Och han insisterar på att vi ska fira honom som det anstår en kung. 5, 6, 7. Det är väl inte riktigt så där kungar firar sin födelsedag va? Det behöver inte jag, i alla fall inte i England. 12, inte? Har du bott där? 13, 14. Grattis på födelsedag. Gick det bra? Jag var just på väg att komma och rädda dig, eller hur Madde? Så fick jag plötsligt så ovanlig plågsam kramp så... Alex, den är trasig! Vänta! Det är inte som det ser ut! Det är bara vatten! Ingen fara. Det blev en dålig dag. Men jag tror att du får ett bra år. Ja. Ja. Du har rätt. Det kan bara bli bättre nu. Ett helt år. Hur illa kan det bli? Förlåt. Bry dig inte, Alex. Imorgon fyller du 15. Jag har en känsla av att nästa år definitivt blir ditt bästa. Ja, det kan knappast bli värre än det här. Au. Okej, vi ses imorgon. Det blev det värsta året i mitt liv. Att de aldrig lär sig. Och vi är tillbaka med 15-åriga Alex King. Grattis på födelsedagen. Det här är ju sjukt. Ärligt, Amanda, du gav mig den förra året. Det gjorde jag ju inte. Jag fick den själv i julklapp. Nej, det gjorde jag inte. Skärp dig. Och den här är från pappa och mig. Och vad är det här då? Spelet Dödskalleön, specialutgåvan. Alex King, har du varit och tjuvkikat i presentskåpet i vårt rum? Oj, jag gissar rätt. Tack, mamma. Tack. Nu kommer Samme. Gå hem direkt när du ringer ut, Alex. Då blir det en liten överraskning, förstår du. Hej! Värdelös. Utsliten. Oh, grattis på födelsedagen. Har du hört talas om Déjà Vu? Såklart jag har. Grymt band.
Är det okej om jag hänger med dig hem efter skolan? Ja, er önskan är min lagers, majestät. Födelsedagsprinsen. Du drog samma skämt förra gången. Minns du vad som hände? Förra gången? Det börjar bli en riktigt märklig morgon. Men det spelar ingen roll. När man äntligen är 15 år. Det här året, det kommer bli fullständigt... Hej! Men vi får se det för. Annorlunda. 14. Va? 14. Du sa att du blir 15, men du fyller bara 14. Jag är 15. Du fyller 14, din bängsäck. Jag vet hur gammal jag är, Samuel. Om du var 15 skulle vi gå i nian. Vi går ju i nian. Drömmar går ju. Då skulle vi inte ha Norén som lärare längre. Nej, vi har inte Norén nu längre. Vad gör du? Se upp! Se upp. Vad gör du? Någonting är väldigt underligt här. Oj, sorry. Samme, du driver med mig. Du skojar med mig, eller hur? Jag är 15. Jag blev 14 förra året. Minns du det? Det var det värsta året i mitt liv. Livrädda märket, fotbollsmatchen, min dejt med Nicole Gren. Dejt med Nicole Gren? Jag skulle inte tro det. Vad är det med dig? Slår du skallen i morse eller något? Samme, jag vet inte hur, men det är något väldigt märkligt som pågår. Jag tror... Det känns som jag redan har levt det här året. Hörde du vad jag sa? Har du på dig parfym? Om du verkligen har upplevt det här året förut, då kan du säga vad som kommer hända nu. Jag vet inte. Det var ett år sedan. Jag kan inte minnas varenda detalj. King! Kicka tillbaks! Vänta, jag kommer ihåg det här. Jag kickar tillbaks bollen och den träffar Norén. Och Becker och Haug får kvarsittning. Okej. Okay. Tråkigt att behöva protestera nu här tidsresenär, men... Norén syns inte till. King! Just det. Men han kommer ut genom den dörren om en sekund. Med en rosa skateboard. Med en skateboard? Åh. Men jag hinner sparka tillbaka bollen först. Oj, magister! Fort! Säg vad som händer nu! Nej, säg ingenting. Jag vet, jag blir cricketkapten och vald till elevrådet. Och jag får äntligen kyssa din syster. Har jag rätt eller har jag rätt? Nej och usch! Ni två, kvarsittning i eftermiddag. Men det var inte vi! Det var King! Och sen? Shh! Det här är exakt likadant som förra gången. Hur kan det ens vara möjligt? Jag åkte tillbaka i tiden. Det är en temporal loop. Ursäkta? En rumtidsloop. Jag har läst om dem. Man åker tillbaka i livet genom ett hål i rumtiden och tar om den delen. Tydligen inte alls ovanligt. Oh ja, grattis på födelsedag. Vilken gåva. Det är perfekt. Du har fått en superkraft. Du vet exakt vad som kommer hända. Men innan det händer? Ja, det gör jag. Och det är superjobbigt. Förra året var utan konkurrens det värsta året i mitt liv. Men varför? Vad hände? Det där och... Det där! Ja, visst, underbart, jättefint. Men nu fortsätter vi till någonting verkligt intressant. Nämligen, vad händer med mig? Ja, och öppna mitt kort. Jag vill inte att någon ska veta att jag fyller år. När jag öppnade ditt kort förra gången så... Okej, vem har vi? Malmgren. Jag har bytt klassrum. Gå till det gamla och hämta mitt skåp med beslagtaget. Magister, min rygg. Jag gjorde mig illa när jag ramlade. Jag måste gå till skolsyster. Nå, stick då, din stackare. King, du gör det. King. Kolla min fladdermusboll.
Det är en mardröm. Varför ska det hända mig? Men det kanske finns en mening. Universum kanske tycker synd om dig för hur det gick förra gången. Du, universum tyckte nog bara att det var festligt och ville kolla igen. Jag tror inte universum har ett sinne för humor, Alex. Spelar roll. När Becker och Haug får tag på mig så... Är det sant? Men vad sa han då? Nej. Jo. Alex, hände det något mellan dig och Nicole förra gången? Ja, massa saker. En massa väldigt, väldigt, väldigt jobbiga saker. Men nu, inget. Du har rätt, Madde. Universum har gett mig en andra chans. Jag kan ändra på allt som var otroligt jobbigt. Ja, vill du ha den? Det här till exempel, kom. Oj då. Ah, ni ser, förnedringen uteblev. Jag undrar varför jag inte bara gick ut förra gången. Hurra! Oh, vad kul! Ja, universum inget sinne för humor, tror du? Ja, vilken bra idé. Okej. Om jag lyckas ta mig igenom måltiden utan att någon från skolan ser mig blir det ändå en bättre födelsedag än förra gången. Födelsedag? Vem av er fyller år? Här har vi födelsedagsbarnet! Ja, vi har en födelsedags. Födelsedagsprins! Ja, ja, ja! Skratta, wow. Alex! Hur mycket fyller ers majestät? Han blir 12. Åh, okej. Vi hyllar födelsedagsprinsen, alla! Här har vi födelsedagsprinsen! Bra för hans majestät! Ett, två, tre, det är väl inte sant att kungligheter firar sin födelsedag så där, va? Jo, ibland. I alla fall när jag bodde i England. Har du bott i England? Förlåt, förlåt att jag är sen. Jag glömde trumpeten. Varför är du här? Jag jobbar här. Nej, det stopp! Nu räcker det! Alex! Ja, oh, det är Becker. Han vill väl ha sin gratisburgare. Jag var honom. Becker... kommer. Glöm inte smilis. Becken kommer. Becken. Oh. Åh, Becker! Nej! Det är inte som ni tror! Det är inte som du tror! Är det okej? Det är bättre än okej. Jag kan göra det. Jag kan ändra händelser. Universum hånskrattar inte åt mig. Det är ingen förbannelse. Det här är en gåva. Du fattar att Becker kommer jaga dig oavbrutet nu, eller hur? Det spelar ingen roll. Ja, men tänk på mig. Jag är med dig nästan hela tiden. Tänk om jag blir skadad. Ingen kommer att bli skadad. Jag har fått chansen att börja om på nytt. Förra året var det värsta året i mitt liv. Och det här året ska bli det bästa. Från och med nu. Aj! Okej, från och med nu. Vad är det som händer? Är det någon som har skadat sig? Varför springer du? Var tyst nu, spring!